sätter vi igång. Innerst inne har du hittat ett blåbärställe. Fröken Günther. Roman. Det var han som köpte mitt värdelösa värvsområde. På din inråda. Vad skulle kunna hända på sjön? Samma som hände mig. Sjöluft. Jag är nu ingen dött av det. Nej, det är också snarare motsatsen jag är rädd för. Min man. Det är det sista en flicka säger innan hon kryper i säng med. Snälla, ordning! Här ska Anna med mig bli ordning. Pappa, men du, för satans kanonrunkare! Snälla pappa, lugna ner pappa. Nej, svampskaft! Pytsvrängare kölhållat ska den fär. Jag försäkrar, jag vet inte vad det du talar om. Jag vet, och det är nog. Ja, men jag har ju aldrig. Hur? Försök. Vem har? En dröm för en flicka att bli förförd i. Och det gick din näsa förbi, Veronica. En sån kvinna. Det är bara kläder. Fan också. Hur så? Vadå? Tack. För en man betyder såna där saker. Jag vet precis, mamma. Rolf är tillräckligt rik för att både köpa sig kronbrud och hålla sig med en stand-in. Det här är ju fantastiskt. 15 men on the dead man's chest. Varenda fin spekulationsköp som jag har luskat upp kommer den där döda maran att snylta på. Det är spöklikt. Ni är mördare, ni. Jag ska polisa med dig. Ni är mördare där. Och så är det ni som knackar i väggarna här. Nej, vänta, lite långsammare. Långsammare? Vad fan har ni pratat med dig om? Det är inte det här att göra. Tack, det är bra. Det är bra, det är inte alls bra. Tack, tack. Antingen ljuger reder för sig själv eller också för tidningen. Nej. Aktiemajoriteten gratulerar, gosse, gratulerar. Och då ska vi ha lite varmbrätt. Ja. Är det den här matlagningen du är så fin på? Jag äter lunch klockan ett. Du läser alldeles för mycket. Gör något istället. Ska jag? Det är en knapp också.